Simon Krölle här från Fightplay.tv. Sitter med Erika Mattsson. Du är lite av en doldis för ganska många, men oerhört viktig för MMA-världen kan man säga. Presentera dig själv, berätta lite. Vem är Erika Mattsson? Min titel är då att jag är Director of Communications på IMAF. Nu är vi ju en ganska liten organisation och vi jobbar ju ideellt, så att vi lever på donationer, så vi har inte så många personer hos oss. Vi har en del, några konsulter och folk som framförallt jobbar gratis. Så att jag är ju en av de få anställda personerna, så att jag hanterar marknadsföringen, kommunikationen och en hel del andra saker också. Men sen i grunden så är jag ju strateg. Jag har jobbat med framförallt varumärkesstrategi och affärsutveckling tidigare, så att jag har ju gör ganska mycket av strategiskt arbete också för IMAF. Relationer och så att säga, avtal och när vi så att säga, bygger relationer med nya medlemmar i olika länder och sådär. Kort sagt kan man säga att du gör det som de flesta inte ser då, som bara följer sporten. Alltså arbetet bakom scenen. Men vad händer nu då? Vi har ju rapporterat lite att det har börjat bubbla lite i Frankrike. Det händer massa i Brasilien. Det är jättestort grattis. Nu har det varit Belgien som har kommit upp. Och berätta mer. Vad är det för länder nu som börjar formera sig och liksom bilda förbund? Alltså vi har kunnat se en intressant utveckling att när IMAF lanserades så tror jag att vi fick 40 ansökningar inom första dygnet eller något sånt där. Det gick jättefort. Och de första ansökningarna vi kunde godkänna eller så att säga jobba fram förbund, det gick i alla fall relativt fort, för det var ju i de länderna där det faktiskt redan fanns någonting. Belgien är ju ett sånt exempel. Där finns det liksom ett gäng som har jobbat ungefär som svenskarna. Väldigt hårt och målmedvetet under många år, men inte haft något internationellt förbund att kunna stödja sig på. Så de första månaderna var det lite som, ja, det rullade på fort kan man säga. Men sen så började vi sen få börja jobba med de länderna där det faktiskt inte finns någonting på plats. Och då blir det lite mer komplicerat, av massor av olika skäl. Det kan variera. Ibland har det varit komplicerat för att det funnits väldigt många aktörer. Brasilien är ett bra exempel på det, där det helt enkelt är så att man behöver utvärdera vilka är seriösa i sin ansökan, vilka är det inte. Ett krav som IMAF har, som ju är väldigt viktigt men tufft, det är att man ska representera majoriteten i landet. Och det är inte så lätt att alltid göra. Och då kanske vi får jobba på det sättet att man sammanför vissa grupper. Schweiz är ett sånt exempel. Där hade vi 3 ansökningar. Vi kunde konstatera att okej, men alla de här 3 grupperna är viktiga för MMA i det här landet. Då för vi samman dem, ber dem jobba tillsammans, starta ett förbund tillsammans. Så att det har varit liksom egentligen en varierande och olika resa i varenda land. Men sen så finns ju sånt som du säger, det här med fördolda. Det finns ju massor med länder vi har jobbat jättemycket med som fortfarande inte, ni har inte sett någonting, för vi har helt enkelt inte kommit fram till en lösning ännu. Men hur känns det alltså att bara ha den här, det måste vara en hel uppsjö, det finns så många länder liksom och det finns så mycket att göra, så att du känner lite, du har bett om hjälp lite, vi har rapporterat om det också, men berätta lite om det, du söker någon, är det någon speciell du söker? Vi har börjat titta efter volontärer i Stockholm helt enkelt för att kunna bygga ett team här. Folk som kan hjälpa till med vissa delar av verksamheten. Sen så som du säger, väl i länder, var ska man börja? Det är ju det, ibland så blir det nästan förvirrande, det är så mycket att göra och var ska man börja? Men man får jobba målmedvetet helt enkelt. Och då är det ju så att i länder där vi kan, där det har en stor betydelse. Vi försöker segmentera som det kallas. Nu kommer så här affärskvinnan fram. Jag ber om ursäkt. Det finns säkert någon som kommenterar och vad läskigt. Men jag menar inte att se på det som affärer, utan jag menar mer att man, när man segmenterar i termer av att försöka göra en bedömning helt enkelt. Vilka länder är det kanske mest akut att få in ett förbund? Och vilka kan vi då vänta lite med? Men det är klart att det är svårt. Alla vill ju jättegärna ha hjälp nu. Telefonen ringer och mejlen bubblar så att säga. Så det är inte jättelätt att ta de här besluten, var ska vi lägga vår tid? Så absolut, vi behöver lite mer hjälp. I all klassisk dramatik så brukar man prata om att det finns en mot någon strid om någonting. Mm. Och man tänker då, om man letar lite efter en bad guy här, så Fila har ju kommit upp och försöker liksom lite ta från IMAF, eller hur är det? Eller har de redan, kan du förklara lite det där? För det, jag tror det är oklart för många. Vad står Fila emot det? Är det motståndare? Hur lång tid har du, Simon? Jag har hur långt som helst. Men om du kör en kort version. Ja, det man ska kunna säga så här är att Fila är ju ett av de äldsta internationella förbunden, så att all respekt till dem för det. Brottning är en av de äldsta sporterna i världen. Så de har ju funnits på kartan väldigt länge och de
började för några år sedan se att MMA inte var organiserat. Så att någonstans kan jag ju inte tycka att det var dåligt att man då försökte någonstans ta hand om MMA. Sen har vi ju tyvärr sett att den utvecklingen inte varit positiv. Och de som startade Svenska MMA-förbundet är ju framförallt de som låg bakom IMAF. Och man hade ju inte startat IMAF om man hade tyckt att det var utmärkt att låta Fila sköta det här. Utan man såg helt enkelt att det inte riktigt var en bra lösning av olika skäl. Och det främsta framförallt är för att MMA är en av världens snabbast växande sporter. Och det är inte rimligt att sporten inte själv får äga sina egna frågor, att sporten inte får bestämma över sig själv. Det är inte rimligt att ett förbund som är ansvarig för en annan sport ska vara ansvarig för MMA, för man kan inte förvänta sig att de ska sätta MMA först. Varför skulle de göra det? Det är inte deras uppgift. Så att allt eftersom MMA utvecklas och växer, så har ju det här behovet av ett internationellt förbund blivit oerhört viktigt. Och det var därför som IMAF skapades. När det skedde så valde Fila att ändå fortsätta, så att säga, med sin målsättning att lägga MMA under sig. Nu ska det sägas att vi har haft lite kontakt med dem och de har varit väldigt trevliga. Men det är ändå uppenbarligen så att det här är en linje som de driver. Och om man ska vara ärlig så har väl det varit ganska problematiskt. Vi har sett, som sagt, utveckling i flera länder där det här inte har gått åt rätt håll alls. Ibland har det resulterat i att MMA helt enkelt tryckts undan. Grekland är ett sånt exempel. I Belgien vet vi att man lierade sig med egentligen kommersiella krafter istället för ideella krafter, vilket ju är det man måste göra. Och vi vet att de har... Varför då? Varför måste man det? Därför att det är så idrott är uppbyggt i världen. Alltså idrott ser ut på... Det finns hundratals idrotter, men strukturen för hur idrott är organiserad är likadan. Det finns internationella förbund, under dem finns det nationella förbund och de är ideella. Så att, och det är ju det som gör vårt jobb så svårt. För om vi till exempel kunde acceptera medlemmar som var kommersiella, ja, då skulle vi ha 65 medlemmar nu. men det kan vi ju inte, och det bör vi ju inte heller, för det ska inte finnas ekonomisk, alltså det ska inte finnas ekonomiska motiv till att, så att säga, styra en sport. Nu hamnar vi lite off track där, men det är ett exempel på hur det har blivit lite fel på vissa ställen helt enkelt. Om vi flyttar fokus där lite, för nu sitter vi här i UFC Stockholm 2, då skulle man kunna säga, eller UFC Stockholm förra gången heter Sweden, och det verkar som att du är lite särskenis nu med alla liksom UFC-folk och sådär, Bert och liksom alla, om vi tar den här nya killen då, Cook då, som har tagit över nu här för Europa, Gary Cook. Han uttalade sig lite sådär konstigt, och Dana White var som påpekade att det var han som sa det, att den här tjejfighten fick inte gå. Du då som kvinna och ansvarig i MAF, hur känner du inför det där? Har du snackat med Gary Cook någonting om det där, att han uttalade sig att Sverige inte är redo för en tjejmatch? Jag har faktiskt inte pratat med honom om det. Jag vet ju att han har sagt det. Jag tror att Sverige hade varit redo för det. Hade de frågat mig hade jag... Det tror vi alla. Men givetvis måste vi samtidigt ha en... Vi har ju en bra relation med UFC, för UFC är den absolut största kommersiella organisationen för MMA. Men sen måste det givetvis finnas någon liksom begränsning i vår relation också. Så att den typen av så att säga, att kommentera deras enskilda matcher skulle jag ju inte göra. Men absolut, personligen tror jag ju att Sverige hade varit redo för det. Tvärtom så tycker jag ju att vi är ett land som är utpräglad. Alltså vi har ju ganska ändå klart mer jämställdhet här än många andra ställen. Så jag tror faktiskt att publiken hade uppskattat det. Men nu spekulerar jag ju lite grann, jag vet inte riktigt. Men hur viktig är UFC för IMAF då, skulle jag säga? Det var ändå UFC, var på en UFC-gala förra året och som det här kom ut att, och så vidare. De är ju viktiga på det sättet att de har gett oss sitt stöd. Man får ju tänka att MMA har ju då växt lite. August brukar beskriva det här mycket bättre än någon annan kan. Han brukar säga att det har växt liksom upp och ner. Att normalt sett, jag tror att han gjorde en jättebra liknelse en gång, så sa han så här, ja, men normalt sett i en sport så börjar folk spela lite fotboll liksom på gården, och sen så kanske man gör ett litet team på sin gata, och sen så tävlar man mot nästa gata eller kanske nästa by, och sen så liksom bygger man någonstans sporten från gräsrötterna. Medan MMA har ju växt åt andra hållet. Å ena sidan vet vi att man har hållit på med den här typen av sport i
tusentals år. Men så som MMA ser ut idag så kommer den ju från det professionella hållet och är inte särskilt gammal. Och då har ju UFC en otroligt speciell position. Så att i det läget när inte det finns en organisation, då är det klart att vad UFC tycker och tänker blir ju viktigt. Så att det faktum att de sa, men vi stöder IMAF, det betyder jättemycket. Sen så har jag ju regelbunden kontakt med dem i olika avseenden. För information och stämma av och så vidare. Men finns det någon endgame liksom på det här? Vad vill IMAF? Vad är det för utopi eller vad är det för mål? Vad finns det för mål med IMAF? Alltså MMA, ja, man säger så här. Det är inte viktigt för mig att alla människor i världen bryr sig om MMA. Men det är viktigt för mig och för oss att alla i världen respekterar MMA. MMA är en idrott som alla andra och ska ha den respekten och den platsen. Sen måste vi vara ödmjuka om att det krävs då att vi behöver jobba konsekvent. Vi behöver organisera oss på ett sätt som andra idrotter också organiserar sig och så vidare. Vi behöver liksom följa den här rösade leden som idrotter normalt sett gör. Och det är ju det som inte gjorts tidigare och det görs nu. Nu kan ju du regna jättebra. Det var ju du som, om jag inte minns fel, översatte bland annat de svenska reglerna. Var det det? Till engelska? Ja, det är länge sedan. Ja, precis. Nej, men jag minns. Mm. Och det är klart du kan det. Men när du kom in i det här, då var inte du något jättestort fan och så. Eller hur? Eller? Jag var ingenting, för att jag kunde inte egentligen något om kampsport. Jag är ju uppväxt med mycket, så att man tittar mycket på idrott. Så. Men det är tennis och skidåkning har varit det vi har tittat på i min familj. Men nu då, när du liksom ändå har kommit in i det, så att säga, och det är ändå dina vänner liksom som kanske inte följer det här. Mm. Vad tycker de om det? Har du liksom fått berätta för jättemånga om vad du egentligen håller på med? Eller? Ja, det är ju en intressant sak att gå på fest eller middag eller mingel eller vad det kan vara. Förr i tiden så när man sa, men vad jobbar du med då? Men jag är managementkonsult, jag håller på med varumärkesstrategi. Och folk, aha. Och sen vågade de inte fråga mer, för de förstod inte vad det var. Nu blir det ju givetvis mycket mer följdfrågor. Nej, jag tycker att det här är jätteroligt. Jag menar, varumärken är en av de sakerna som alltid intresserat mig. Och här har vi ju ett sånt spännande varumärke som inte börjar på noll, utan börjar på minus i många avseenden och är så oerhört missförstått. För det var ju en av de första sakerna som intresserade mig när jag kom in i det. Att det här är vad folk säger och det här är vad det är. Och det gapet är jättestort. Men det kan vi ju överbrygga och det är vad vi jobbar med. Så det tycker jag är jätteroligt. Så det är klart att jag har ju blivit biten förstås. Det är svårt att inte bli det. Om jag nu bara så där tar en liten en sur not här då också. Det finns ju så där, det finns någon som säger att ni är lite så här styrda av UFC också. Att det är UFC som egentligen styr IMAF. Vad säger du om sådana rykten? Och är det bara helt, stämmer de inte? Eller finns det, ligger någonting i det? De stämmer ju inte, men jag är inte förvånad att de kommer. Det är väl rimligt. Som jag sa, det är som sporten har växt från det hållet det har växt. Det är väldigt mycket runt omkring MMA just nu som liksom i ett speciellt skede. De stöttar oss och de har stöttat oss officiellt. Så det är klart att man ställer sig den frågan. Men nej, det gör de inte. Jag har ju faktiskt själv varit i ett möte med Lorenzo när han var jättetydlig och sa att det är jätteviktigt för oss att det här inte uppfattas på det här sättet. Det är inte det. Vi vill att ni ska förstå att vi vill inte ha det så här och så vidare. Så att det, så är det ju inte. Men som sagt, det är väl rimligt att folk ställer sig den frågan. Det är bra att du ställer den frågan, för det är faktiskt ingen som har gjort det direkt till mig. Jag har bara läst det liksom. Mm. Vad roligt. Men lycka till med allting. Det är ju vilket jobb ni har framför er ändå. Men bara avslutningsvis, hur gör man då om man vill komma i kontakt med dig och kanske om man vill arbeta som volontär då? Så här, man går in på sidan eller hur gör man? Nu har vi satt upp en adress som heter volunteer@imaf.org. Så dit kan man mejla och berätta vad man kan, vad man är duktig på. I det här läget så som sagt var, vi har ju fått ganska mycket erbjudanden om volontärer under året, men många har kommit utomlands från och sen har det varit vissa kompetenser som vi kanske inte behöver just nu och så vidare. Så just nu är vi framförallt i behov av människor som är väldigt duktiga på engelska, som kan skriva, som kan hjälpa till med research inom olika avseenden, kommunikation och så vidare. Så att givetvis behöver man någon som har hjärta för sporten och kan sporten. Men skicka ett mejl, berätta vad ni kan, vad ni vill göra och så. Men ungefär, vad är det man ska kunna förutom engelska då och brinna för sporten? Så, vad mer för kompetenser är ni söker? Det är faktiskt lite svårt att säga för att... Är det jurist man behöver vara eller vad måste man vara? Nej, det jag kan bara konstatera är att i och med att världen ser ut som den gör så är det väldigt mycket information och väldigt mycket kommunikation som sker skriftligt och på engelska. Så har man inte en språklig förmåga så är det lite svårare i det här läget. Men annars så söker vi ganska brett. Kunnighet inom sporten, en bra språklig förmåga, duktig på engelska, intresserad, så räcker det långt. Härligt, lycka till får jag säga. Där hörde ni, om ni vill bli volontär så är det Erika ni pratar med. Tack så mycket Erika. Tack Simon. Kör hårt.
landet så.